Och nu ska vi knyta ihop den här säcken. Du var inne på elektrifiering, vi har kommit in lite grann på Kina. Du har lite tankar om bilar, Claes. Precis, om vi börjar med just konsumenten, vi börjar där, så svensk eller europeisk bilköpare är någonstans 55-56 år gammal och gillar att köra samma gamla bil som han, ofta han, alltid har gjort. Men vad de stora konsumenterna finns framöver, det är Kina. Där familjen Sang, som de vanligaste namnet i Kina, de är 34 år, de vanligaste bilköparna i Kina. De är uppvuxna med mjukvara, med infotainment på ett helt annat sätt och helt andra krav. Så de nöjer sig inte med att det brummar under motorhuven. De vill ha en helt annan bil, helt annan prestanda. Och det gör att det byggs sådana bilar i Kina som också nu är på väg hit. Så Kinas Svensson vill ha förnyelse och de vill ha coola elbilar, eller hur? Ja, precis. Och vi i Europa kan ju inte. Vi har inte träffat dem, vet inte hur de tänker. Det är lite grann som någonstans i Karlstad. Vingefors spelare, det är kanske de som vi ska titta på snarare än vilka som köper bil i Tyskland. Möjligen är de inte alls... Vingefors kunder är väl knappast värmlänningar, så att säga. De är väl helt globala. Ja, förlåt, men jag tänkte på deras perspektiv på världen, att det är mycket mer fråga om underhållning, nöjesindustri snarare än att köpa en bil. Alltså att pressa plåt och bygga bil är väldigt enkelt. Det är svårare att fylla den med ett bra batteri, mjukvara som kopplar ihop batteriet med åkaren och upplevelsen. Ja, nu förstår jag. Det blir mer av en upplevelse, mindre av en maskin. Du får flika in när du vill här, Robin. Vi tittar på lite bilder så länge som du har skickat in, Claes. Du kan väl notera, här ser vi elfordon i motvind. Ja, precis. Det här är de mindre aktörerna. Vi har ju två stora aktörer, jättar. Det är BYD, kinesiska, och Tesla som tog för bägge två, 15% av marknaden. Sen har vi några nya uppskuttare här som har kommit de sista 4-5 åren. Med stora problem visar det sig. För att vara liten i den här världen är svårt. Här är skala som gäller. Där BYD och Tesla har nått den här skalan i sin nisch, elbilar. Medan de här då har uppenbara problem och jag har svårt att se hur de ska klara sig på egen hand, egen fot. Både att hitta kapital och utveckla produkter som klarar den här konkurrensen. Polestar har talat med, de säger att de ska konkurrera med BMW bland annat. Och det kanske de lyckas med, men väldigt lite nisch att konkurrera med när vi ser massiva billeveranser till Europa. Nästa bild är kanske ännu mer spännande. Vi ser de sista 3 åren hur BYD har stuckit iväg från någonstans 7-8% marknadsandel upp till över 15-16% och nu störst i världen gäller elbilar. Medan Volkswagen som tillhör de trygga, stabila, långa segmentet har legat stilla under alla de här avgörande åren för bilindustrin. Så att vi har en omställning som är väldigt tydlig där Tesla och BYD har elektrifiering som fokus och gör det väldigt bra. Och kan den här kinesiska konsumenten, familjen Tsang, som är 34 år, medan Volkswagen, Toyota och de andra ofta fokuserar på de äldre konsumenterna och är fast i fossila bränslen som antagligen hämmar tysk industri. Det tycker jag vi ser bland de senaste åren. Tillväxten är inte alls lika stark där. Och frågan också hur Sverige kommer påverkas när tysk industri, europeisk industri är fast i ett gammalt spår och inte växlar över. Fast nu har vi ju växlat tillbaka. Nu är det ju billigare att köra med diesel och ingen vill ha elbilar längre. Plus att de sänks i pris kraftigt. Det svänger ju. Men det är intressant att Tesla och även BYD sänker priserna så kraftigt. Och BYD lovar en bil under 200 000 kronor. Och även Tesla talar om en billig bil. Så att vi kommer se ett flöde av billiga elbilar som mycket väl kan slå ut fossila bilar. Räknar man på den gamla prislappen i höstas så redan då var fossila priserna och de elpriserna jämbördiga, så att nu borde elbilarna vara mycket billigare att köra. Jag vill bara dela den bilden också, för att det blir så inflation i elbilar i Kina. Vi har Seeker, Xpeng med mera, och de pratar ju precis som du säger. Man vill skapa en Svenssonbil, det vill säga du kan köpa en elbil för 300-350 000. Det är klart att det kommer pressa ner priserna på de övriga elbilarna som kostar. Och bilen sa 200 000. Dessutom, ja. Så att det är klart att det kommer pressa ner priserna för de som ska ta 800 eller 1 miljon för en elbil. Mm. Med ungefär i motsvarande prestanda. Och vad europeiska bilmärken gör, de konsoliderar. De köper in sig i kinesiska batteritillverkare och tar hit batteritillverkare. Men det är lite grann att köra, ska man säga, efter BYD, inte köra i kapp dem eller köra liksom man säger, i samma idé. Så de måste nog lägga ner sin fossila industri för att lägga in alla pengar och energi med fokus på el för att komma i kapp. Här ser vi värderingarna. Mm. Tesla är det stora bilbolaget i världen. Trots att de tillverkar inte flest bilar, men de är absolut mest värderade. Och det handlar mycket om självkörande, tilltron till att de ska vara de som levererar självkörande bilar som vi kan då låta jobba åt oss på nätterna även om vi äger och kör dem själva på dagarna. Toyota är stor i antalet bilar, men inte elbilar så stort. BYD dyker på femte plats, trots att de bara egentligen hittills har sålt mest i Kina, tror jag, 60-70% av sin försäljning i Kina.
Ferrari, BMW. Sen är det bara gamla märken. Så att vi ser att de här småmärkena har väldigt lång tid för att komma ikapp. Och de stora gamla märkena kommer att ha tillräckligt svårt för att klara den här övergången. Ferrari får vi väl nästan sortera i någon annan slags kategori. Jag tror de har elbilar också. Ja, absolut. Ja. Ett par på gång. Men jätteintressant. Frågan är om de här värderingarna, vi såg ju ofantliga börsvärden, ska ner i takt med att priserna på bilarna går ner om man accepterar att konkurrensen faktiskt är verkligt hårt. Man skulle vilja se att de stoppar in pengarna för att tillverka de nya bilarna som vi såg i dagens morgontidning. Första sidan var det om Volvo som nu gör sin första megapress. Det är åt det hållet vi måste gå och satsa på nya tekniker, inte hålla oss fast vid gamla dieselaggregat. Jag tar med det här och jag tar med den viktiga reflektionen att innovationen nu verkar ske åtminstone delvis i Kina först. Den gamla föreställningen är att vi uppfinner och Kina kopierar. Och nu är det precis tvärtom och det handlar mycket om vilka konsumenter som finns där som ställer krav. Vi har fel konsumenter i Europa.